Vem fan är det som lyssnar på Flight of the Bumblebee? Vet du vad man gör? Man går hit i mitten och sätter svamp. Jag vet inte vad alla. Vad är du, Daniel? Jag tror som Rasmus. Han är väl hemma? Vet du vad jag ska göra? Jag ska bara gå på Minions och inte på han. Vad fan har jag 30 FPS då? Sei que você vai gostar de estar no meio dessa briga. O que passou foi bom demais pra nós dois. Nosso destino é decifrar uma saída. The online gamer. Yo. Vem är du, Daniel? Du är så jävla bra att kolla på. Alla är nu fan ta fram och ladda. Det är det bästa i filmen. Okej, kom igen Daniel, strippa för oss. Kom igen Daniel. Kolla Daniel på porr. Daniel går på porr. Det är cellporr. Har du porr på dator? Det där ser jävla ful, den här grejen. Man kan byta den. Kan du byta den mot vad? Vi skojar ju Filip. Så trupan. Filmare. Vilken fin datorskärm. Man ser inte. Jag tror att skit. Jag tror att din dator drar till. Massa. Kolla här. Från. Filip här, du får filma runt lite. Jag söker.
Ja, men du säger någonting. Du connect internet via 3G. Kolla. Daniel, hittar du någonting? Everywhere I look something reminds me of Bush. Hey, kolla på det här! Hur fan gör? Kolla på det här! Det här är så jävla bra! Vad modify ESS? ESS? That's why I took my vacation in Beirut to get her out of... Ja! Daniel! Titta på det här! Och lyssna! Stäck in! Jag ser det! Får jag en? Jag Acho que não vou deixar você sair da minha vida. Sei que você vai gostar de estar no meio dessa briga. O que passou foi bom demais pra... Tja, det här är dagen efter jag och Daniel och Ralf låna. Jag kollar, jag ställer upp rätt så bra här. Där satt Ralf och här någonstans satt Daniel där. Just nu... Nyss kollade jag på TV på Survive the Japanese Game Show. Sen så kom Pelle och gosade. Eller hur? Pelle, kom då. Mm, kom då. Pelle. Jo, kom. Ja, han sov nyss. Pelle, ja, hejsan. Hej, kom. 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 Kom då. Hej. Kom. Kom. Ja. Jo. Han har bara trött. Jag var för sel här innan. Ja, eller hur? Jo. Jag var på systemet att ställa min dator där. Och ladda ner drivrutin just nu. För att helt plötsligt när jag installerade Service Pack 2 till Windows Vista, det suger systemet. Det suger över ett operativsystem. Så slutade mitt ljudkort att fungera. Jag vet inte varför. Alltså, jag kunde inte kolla på YouTube. Kunde inte kolla på Windows Media Player för att det hade typ gått sönder eller något. Eller vad det stod. Sen så kunde jag inte heller... Jag kunde spela allt. Ingenting laggar förutom kod 4, men det har jag alltid gjort. För att... Windows Vista gör att lagga, men alltså... När jag försökte skruva på volymen när jag körde Counter-Strike Source. Så hörde jag ingenting. Det fungerar inte. Det är jättekonstigt.